Jag heter Cliff Arne. Cliff Arne är ändå ett helt vanligt namn i Norvik. Och jag är från Norvik. Från själva Norvik! Det som är jävla bra med oss från Norvik, det är att vi lyger aldrig. Vi lyger aldrig! Overdriv aldrig heller. Aldrig! Det är möjligt att någon känner mig igen. Jag jobbar för i Securitas. Jag har fått jobb i politiet. Politiet! Jävla fint jobb i politiet. Det var det att jag blev utplacerad på en sån förbannade liten fettplats uppe i Östfinnmark. Jävla liten plats. Vad fan vad det heter? Var det Vänstre Jakobsälv eller vad fan det var för... Där var det liten plats det där. Så kokolt det. Men kokolt det där uppe. Folk där klär ju på sig så de är tullat. Damen kunde klär på sig folk där uppe. Och en kväll jag ska ut och ta en liten sån när han kollar för anhållelse. Jag brukar kolla för angrepp! Så var jag ute en kväll och sånt och skulle angrepa en karl där. Så ropte jag till honom, freeze your motherfucker! Jag tyckte att fan jag går upp i freeze där man som klär på sig tre stilångsar. Gick ju till helvete. Jävligt hur den klär på sig. Såna med damer. Väldigt, väldigt fin damer. Mega brukbar damer. Får jämte ho. Jag är gift så. Det är det med fan i Santello. Gick in och skulle börja några kosor. Så började jag klä av sig. Och vänt hur du klädde av sig. Det var en... Hon kunde ha klärt på sig där uppe. Klädde av sig var plugg på plugg på. Hon blev aldrig färdig. Det här har väl kunnat se när man stod och väntade. Där vill hon klädde av sig det, man. Ändå det började komma till det innersta plaggan, inte sant? Det började bli sån fin lukt av sån våt muskus i rummet, inte sant? Jag började bli lite klar, jag började bli jävligt klar, inte sant? Då såg på klockan så säger du, åh däven, det var bara 2 timmar där mannen är hemma. Man började klä på mig igen, säger du. Han blir så förbannad, alltså. Eller så är det ganska bra där uppe, men däven, kan russer det kommer inte. Russer i morgon, däven, kan russer då. Bara så är stor det jävla, vet du. Lite mindre än där, men däven, däven är stor det där russer. Och den kvällen var ute, jag skulle ta lite angrepp där och så mötte jag på kvällingarna. Det var väl en 12-14 rus, 25 rusare, kan jag säga. 30 rusare var det nästan. Och det, hur ska det stå i politiboken? Är det mer än en du ska anhålla så får de in i ett hjörne. Får de i ett hjörne, kan jag säga, att ingen sticker av. Och där står där helt alena med nästan 50 rusare. Där var hon rädda. Fick jag dem heldigvis in i hjörnet och skulle börja arrestera dem. Så började inte jävlarna skjuta på mig. Skjuta på mig, kan jag säga förbannad. Därför kunde de stå på. Jag blev förbannad. Jag började skjuta tillbaka, vet du. Tog fram och jag skjuta och ladda. Skjuta och ladda. Skjuta och ladda. Till slut hade jag inte tid att ladda. Bara skjuta, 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 skjuta. Så vittar bargar mig faktiskt. Och det är ingen politibil. Jävla fin politibil där uppe. Fjolsommar, det är ganska fint om sommaren, inte sant? Då får inte mig jävla fin sträcka. Stilte mig upp där och skulle ta en laserkontroll, vet du. Rygga mig till där. Det kommer ju den enaste bil! Vänd dig över det där uppe. Ut och tjede mig, inte sant? Jag tog för en vaskebörd och började vaska bil och vi har sköna bil och ko som man sett följlig. Och går då dessen färdiga vaskebil. Då kom det sen följlig en jävel och även i farten av det förbi. På grusväg! Även det styrfokan låg det inte så här. Och så förbannade och går färdiga vaskebil och allt. Jag säker på att de hade 170-180 förbi, inte sant? Han hade kopplat upp lasen, 200, antagligen 200 eller sånt. Så stod han och tänkte, vad gör jag nu, inte sånt? Ska jag köra efter dem en nyvaskad bil i stödfocken? Icke fan heller.
Jag behöver inte springa efter dem. Kuda sprungat. Jag måste vita någon. Så vita någon. Ängeln någon måste förbanna på honom. Fan, han kunde ha lugga och hjärnerystelse på djävulen. Så han var så förbanna. Och egen skuter också. Mycket bra skuter. Jag jobbar lite under regnpolitiet, då får man skuter och utlevertiker och sånt. Han kom dit och skulle starta skuter. Han startade för mycket skuter! Så förbannade stod det. Men heldigvis har en av Nordeuropas bästa skutermekaniker i tillräckligt. Han hållit andra mekaniker och sånt. Började mycket på skuter. Då vem kunde lätt starta om det? Han blev så lätt starta. Jag hade skuter med mig på hytta i helg. Där var lätt starta. Jag ska ut och pissa om något där, mot en liste varför vi ska ut om det är så. Jag har egen helikopter också, en mega bra helikopter. På sidan helikopter står det POLITI! Så för barnen blir dåligt värde, det är inte kläder om man får flyd något särskilt. En dag fick vi en telefon, det var ett helvetes uvärd. Fick en telefon, det var nog tjuvslaktig, var det finna eller rena, hur ska det vara? Så hoppade ut i en helikopter och jag vet inte hur dåligt värde det var. Jag måtte ut och mocka runt helikoptret, jag sa, måtte mocka runt helikoptret. Ut och kosta av rotor och det här. Och det här, det var i luften, det var i luften, det sa jag. Då kan tro fan inte på mig. Men det är där fan inte pratar med folk så mycket tid, men det är där fan. Det blir en tradition. Och det är i Nord-Norge också, här i Nord-Norge.